Petrovic kommer till skott där igen. Halidaini. Halidaini. Hålls i. Halidaini. Efter att Andreas Granqvist slutat. Löper. Blomberg. Alltså. Birkic. Och den tas undan av Zucca. Ja, det där var en mycket farlig boll. Mot Karjalainen får ner den här nu till Löper. Van den Hurk. Anfallet lever vidare. Och så är det sen. Landgren. Ja, provade lågt mot Halidaini. Tas tillbaka ändå. Sätter ut den här nu till Bödvarsson och så fanns Olsson i mitten. Alhamlawi får in. Löper som får den lite för långt till.